heter Tobias. Och när jag var 15 år så hade jag en hemlig idol. Minns du den sommar? Ängen stod grön. Tala närmre, håll telefon in till din mun. Karriären började egentligen 1953 då 18-årige Gunnar fick dela första platsen i en vokalisttävling i Luleå. Och som första pris fick han en bordslampa. Vi ska gå hand i hand genom livet, du och jag. Tidigare hade jag en sån här jättestor Jaguar med träpanel på sidorna. Men nu har jag bytt, förstår du, till en liten sportig röd Porsche. Och nu står jag vid din dörr. Och jag vet att du är hemma. Men jag får inget svar från dig. Hallå, ja. Är det Gunnar? Ja, vem är det jag talar med? Ja du, det var Bengt från Skatteverket här igen. Vi hade ett möte inbokat idag. Och du dök aldrig upp. Nej. Du tändas åter ljusen i min lilla stad. Och ganska svaga lyktor framför rådhusets fasad. Stämmer att du dricker för mycket? Att du har alkoholproblem, Gunnar? Oral galvanism, har du hört talas om det, va? Regn, tunga skyar. Vatten jag ser. Någon sol finns ej mer. Utan dig. Jag sa, känner lite happy, skratta och sjung. Det här är din chans att vara ung. Känner lite happy, mera du kan. För nästa vecka är